Hej! Golf är en fantastisk form av självplågeri. Men kom ihåg att du bara har rätt att plåga dig själv, inte andra på banan. Långsamt spel är bland det plågsammaste som finns och stressnivån ökar istället för att minska. Vi är alla ute efter den avkoppling som golfen ger och det gäller att visa respekt för andra och andras tid. Pace of play, speltempo, är en rating som talar om hur lång tid det får ta att spela varje hål och hela banan. Ta reda på om det finns en sådan eller vad som är normal tid för den bana du ska spela. Och man behöver inte vara proffs för att spela snabbt. Det gäller bara att göra rätt sak på rätt sätt. Passa på att fylla din vattenflaska före rundan och att lämna plats för vattnet, om ni förstår vad jag menar. Det är skillnad mellan att spela när man är beredd och att alltid vara beredd att spela. Hur många gånger börjar vi inte värma upp på första tee? Fel. Var ordentligt uppvärmd innan du ska ut på banan. Ha alltid en extra boll med dig i fickan. Om kompisen glömde en peg eller en extra boll, låna en av dina så slipper ni väntan medan han hämtar i sin bag. Var alltid beredd att spela när det är din tur. Med peg, boll och rätt klubba och handsken på om du nu använder en sån. Gör bara en provsving och slå sedan ut. Och var försiktig, ta inga torvor på tee. Och så kom ihåg, du är inte Tiger Woods. Meningen är att du ska hamna på fairway, inte slå världsrekord i längd. Tjaha, snett i alla fall. Här är det viktigt att alla har bra ögonmärke på allas bollar. Då går det snabbare att hitta dem. Slå en provisorisk boll om du är osäker på att hitta den första bollen. Excel 2000 nummer 3. Och du, var aldrig instruktör på banan. Förutom att vara tjatig så bromsar du spelet. Golf är en social sport. Konversera gärna, men på väg någonstans. Gå direkt till din boll när alla har slagit. Alla i bollen hjälper till att leta efter en försvunnen boll, efter att de har hittat sin egen. Hallå! Där är den! Markera gärna en upphittad boll med keps eller handske eller någonting annat lämpligt. Ta med ett par alternativa klubbor när du går och letar i ruffen. Och håll uppsikt bakåt. Släpp igenom när du inte genast hittar din boll. Det är riktigt att man får leta i 5 minuter, men inte medan andra väntar. Förflytta dig raskt. Håll tempo med bollen framför, inte med bollen bakom. I bunkern, ta med krattan innan du slår. Hjälp till med krattningen om medspelaren måste fortsätta slå. Fiska inte upp en massa bollar från vattenhinder. Ta upp bollen om chans till poäng är bort. Nej, strunta i den. Jag sträcker det här. Prova gärna andra spelformer istället för poängbogey. Kör gärna provsvingar medan du väntar på att det ska bli fritt fram från andra spelare eller från banarbetare. Men inte i deras riktning. De måste veta att du provsvingar och inte slår mot dem. Var beredd att spela om du själv blir genomsläppt. Placera vagnen eller bagen på väg till nästa tee. Det finns väldigt många sätt att få det att ta lång tid på green. Överdriven artighet kan vara en av dem. Som till exempel att gå långa rundor för att undvika trampa i någons puttlinje. När i själva verket den redan har blivit trampad på hundratals gånger tidigare på dagen. Håla ut korta puttar direkt. Kan jag gå klart här? Den spelare som håller ut först tar upp flaggan och sätter i den när alla har hålat ut.
Förbered din putt medan de andra puttar, om du kan göra det utan att störa dina medspelare. Förresten, visste ni att damer spelar snabbare golf än herrar? Att veta hur vi egentligen ska göra ger oss inte något tillstånd att göra undantag för oss själva. Slå inga provputtar efter att du har hålat ut. Tänk på att du då både tar tid ifrån dina medspelare och från alla andra som kommer bakom dig. Skriv aldrig scorekortet på green. Vänta med det till nästa tee. Prova gärna bärbag. Du sparar både steg och tid. Hjälp till med att flytta klubborna om de har placerats olämpligt. Ja, det var väl inte så svårt. Men det gäller ju att komma ihåg det också, så vi tar en snabb repetition av det vi har sett. Var väl uppvärmd och förberedd med allt du behöver innan du går ut på banan. Ta det lugnt med driven. Ta ögonmärke på alla bollar. Slå en provisorisk boll vid behov. Hitta först din egen boll innan du hjälper andra att leta efter deras. Markera upphittad boll med en keps eller någonting annat lämpligt. Vinka fram bollen bakom när du inte omedelbart hittar din boll eller när bollen bakom är snabbare. Var beredd att spela om du själv blir genomsläppt. Ta krattan med i bunkern. Hjälps åt med att kratta med bägar och grinlagning och annat. Den som håller ut först passar flaggan och sätter i den när alla har hållat ut. Ingen score eller poängräkning på green. Prova bärbag. Var aldrig golflärare på banan, förutom att vara tjatig så bromsar du spelet. Ta upp bollen när poängchans är borta. Håll ut med detsamma om du ligger väldigt nära. Kom ihåg att golf spelas med värdighet och med respekt för andras tid. Var alltid redo att spela när det är din tur och håll uppsikt framåt och bakåt. Läs Golfvett för roligare golf och ge gärna bort den här DVD:n till dina golfvänner. Vi ses på banan.